händer att vi åkte just förbi ett hus som heter Rosendel. På landsbygden heter ju, har ju husen ofta namn. Hållplatskuren här. Det är en hållplatskur, om någon trodde det var dass så var det fel. Den kommer från Roslagsbanan. Och det ska ha varit Nörby hållplatskur. Hittagen av en före detta medlem som var från Stockholmstrakten. Här framme tar spåret slut. Men eftersom det här är en järnväg under uppbyggnad så kommer vi så småningom att fortsätta bygga 100 meter till. Fram till en plats där vi ska ha en station som heter Polstorp. Namnet tas efter en barnvaktsstuga som ligger där borta. Och den ska vi kunna växla på vanligt sätt. Det kommer att bli några spår i bredd. För att ta det hela från början. Så 1878 öppnade Norsholm-Västervik-Hultsfreds järnväg för trafik här. Och de hade spårvidden 891. En så kallad trefotsbana. De trafikerar fram till 1949. Då blev det förstatligat. Och SJ körde några år. Men körde inte längre än till 1964. Då lade de ner trafiken här. Och rev upp spåret. Och sen låg det för fäfot fram till 1971. Då kom vi hit. Museiföreningen Ristel Lafix järnväg startade officiellt då. Och vi är en efterföljare av en hobbybana som låg utanför Linköping i trakten av Nykil. De kallade den Oxkullens lokala järnväg. Men de blev lite trångbodda så småningom. Och eftersom SJ hade den här marken till salu så var det några medlemmar som köpte marken. Så att vi åker på egen mark. Jag vill på att säga egen risk. I alla fall så ska vi fortsätta växla ner mot Visten. Och då måste vi för säkerhets skull gå av vagnen. Det kan bli en liten knuff. Och varför, det kommer ni att förstå när ni ser oss. Jag går före.